Yes, skärpning var ordet. Yes, ni vet alla briefingen, men jag tänker återupprepa den i all korthet. Robot 05 mot ett komplex vid brytpunkt 4. Inflygningen är från brytpunkt 3. Ni bör ha någorlunda hög höjd och avlossa vapnet från maxavstånd, vilket är 10 kilometer. Rote 1 är jag och Airfix. Rote 2 är Vision och vår käre våfflan som äntligen har släppts ut ur häktet. Så, unpause på det, starta upp och sound off när ni är klara och taxa. Vad sa vi att uppvärmningen var? Uppvärmningen var Adam Filip, va? Så, jajamän, Adam Filip. Därför Adam Kalle för att störa saker. Kalle på det. Vilken lampa är det som ska vara släckt för övrigt? Det är... Fan, vad heter den? KB Helge KA Sigludig. Yes, jag har visuellt på den. När den slocknar, då är den uppvärmd. Jag fattar. Var inte det den Vision frågade om innan start förut? Ja, jo. Jo. Ja. Tur du klarar och taxa. Du måste hoppa över något steg. Alltså, motor, elektronik, ja, men sekon. Ställer du sekon? Ja, ja. Jag håller på, jag skulle precis recitera allt jag gör. Motor, elektronik, styrgas, katapultstol, kassett in, vänta CK, huv ner, lås upp throttle. Bra att du sa kassett, jag tror jag glömde den förra gången. Uppvärmning, störkapsel, angrimål i... Mittåt. Adam Kalle är bara inspelning. För aktiv störning ska man ha Bertil, Filip till Erik Kalle. Uppfattat. Så Bertil... Filip till Kalle, eller Erik Filip till Kalle. Eller någonstans mellan dem. Jag har fattat. Ja. Hur du taxar till banan? Ja. Sätter bara på Bertil Filip när ni vill störa. När lampan slocknar helt enkelt. Så vet inte hur pass bra U22-Adam faktiskt är i spelet. Den har visst liten påverkan tydligen. Tvåan taxa. Ja, liten. Jag tror inte att det finns olika sorters störning, utan det finns bara liksom störning i DCS. Jag tror inte att de har lagt ner så mycket jobb. Nej. På att modellera det rätt. Det går inte att modellera rätt eftersom det är tämligen hemligstämplade grejer. Mm. Det hade varit kul med en 37 Erik. Ja, men det hade även kanske då någon form av alltså andra som prowler och sånt. Ja. Nej, men jag kommer ihåg det i Strike Fighters 2 när plan kunde uppfylla roller som jammers och allt vi gjorde det var att påverka robotarnas procent chans att träffa och det var liksom inte roligt. Nej. Så, jag tror jag är klar och bla. Yes. Ja, men det är jag. Så, kör ut. Nu vet jag inte mer än vad jag har kunnat läsa i diverse böcker om Viggen, men jag vet att en sak som 37 Erik kunde göra med U95 Axel var att få
få det att se ut på fiendens radarskärm som målet manövrerade när man egentligen flög rakt. Typ zigzaggade fram och tillbaka. Och att man på det viset lyckades undvika bekämpning med AMRAM av F-15. För man körde full IBK hemåt. Men Eaglesarna såg det som man zigzaggade fram och tillbaka och kunde därmed inte få ett skott. Vi inväntar andra roten. Eller för sig, vi kan ställa oss på banan så länge eftersom vi kör rot i start. Så. Två. Ja, du ser, tycker inte om dig, Waffle. Nej. Nej, 4-1, det är du. Jag är 4-4. Ah, my bad. Nej, 4-1 är du, enligt datorn. Jag kan ju inte ställa in det som 1-4. Vi ska bara vänta in att de står på taxibanan först. Jaha, jag är 4-1. Ska jag hålla kort innan jag går ut på banan nu? Ja, håll kort till och låt oss starta först. Så. Bertil Fredrik. 3. Bromsar på. 2. 1. 0. Enfield 4-1, hold position. Enfield 4-1, hold position. Vision tar banan. Enfield 4-1, hold position. Enfield 4-1, hold position. Ettan, dina ställ är fortfarande ute. Jag vet. Vad sa du, 3 grader frem upp på nosen? Yes. Shooter slår av EPK. Jag är redo. Jag ska bara backa in den här positionen. Yes. Våra F-14 har börjat nedkämpa Eagles. Tre, två, ett, gå. Jäkligt envis ATC det där. Shooter planar ut. Var försiktig med att inte flyga rakt över de där farmarna på låg höjd, för då kommer du bara få en massa klagomål om ljudet. Vi åker väl hem här om några dagar. Det spelar ingen roll. Ja, fast vi vill väl att våra divisionskamrater ska få komma tillbaka. Ja, märks att de gjorde dig till gruppledare. Ja, jag vet. Det är jag som är Mr. Anti-Fun. Mm. När ska vi, kan man ställa om störpodden nu till, vad sa du, Adam? Bertil Fredrik. Bertil Filip. Filip. Berit Filippa. K som i Khalid. Shooter passerar brytpunktet. Svänger ner mot brytpunktet. Jag lägger mig rakt på. Så.
Vill du gå upp lite högre eller? Det är upp till dig, du leder oss. Ja. Ja, vi kan gå upp lite grann. Kör du på kurs mot brytpunkt 2? 2. Jag tänker alltså bara, gud vad kul det hade varit att vara typ spaningspilot under kalla kriget. Alltså även om folk ger spanings, även om vissa jakt- och attackpiloter tycker spaningspiloterna var ett släkte för sig, så är det ju spaningspiloterna som måste sett saker. Det är liksom spaningspiloterna som fick vara längst fram och faktiskt flyga aktiva och viktiga uppdrag. Alltså jag tror inte attackpiloterna såg ner på spaningspiloterna, för spaningspiloterna var ju de som gav dem målen. Jag gör svag korrigering vänster. Ja. Nej, alltså, med tanke på att spaningspiloternas uppdrag var att obeväpnade flyga på låg höjd in över fientligt område efter att de hade varit där och bombat. Ja, det är det. Alltså jag läste ju om spaningspiloter alltså, jag säger inte att de såg ner på dem, men att det fanns liksom en hälsosam rivalitet. Ja, naturligtvis. Men så jag tror att det var mest jaktpiloter mot spanings- och attackpiloter. Alltså det hade varit kul med en SF-37 i DCS. Det hade man kunnat göra kul uppdrag med. Det hade varit kul med, alltså, om man hade kunnat göra AIS, AISF och AISH. Havsspaning menar du? Ja, AIS, AISF och AISH. Alltså de tre. För går höger mot tvåan. AISH och AIS. Alltså vad sysslar våra F-14 med? De har exakt samma. Det finns fortfarande en F-15 som bråkar med F-5-orna där borta och våra F-14 som verkar inte bry sig om den. Mm. Våra F-14... Då ska jag göra en fungerande tarpspodd till F-14, så då kan man ju flyga fotospaningsuppdrag. Ja, men AIS och AISH, de har ju exakt samma flygmodell och exakt samma externa modell. Det är bara cockpiten som måste göras om lite grann. Och sen systemen i den. Ja, vad är det? Röret för Mavericken som ska bort, typ. Ja, och så har man svänger höger. Lite nya saker. Istället för det där röret för Mavericken, eller EP-13 som heter, så har man... jag tror att man har extra plats för kartor. Man har typ någonting som ser ut som en liten hylla där. Kan det vara handkamera eller något? Så har man lite andra... Ja, det kan det vara. Så har man lite andra funktioner på datapanelen. Tjur du planar ut mot brytpunkt 3? Och så har man längre räckvidd på radarn förstås. Ja, inte på AISH tror jag. För AISN fick den radaruppgraderingen om jag minns rätt. Nej, AISH har 160 km räckvidd på radarn. Vi är 120. Radarn blev densamma fast det är CK'n som blev uppgraderad. Okay. Med nya funktioner. Nu ägnar sig F-14 fick spaningsfunktioner, men radarn under densamma. Sen kan det vara en inspelningsfunktion på radarn på, eller på i alla fall displayen på S-hån här för mig. Där rök en eagle. Så jag tror inte det finns några eagle-plan kvar i luften. Alltså jag tror jag har något stort fel på CK nu igen. Fan, som förra gången. Vad har hänt? Vad är det? Ja, inget navigationsläge. Jag ser inga telefonstolpar. Ja, fast då kanske du ligger på fel kurs. Nej, men kontrollera att spaken till... Eller, inte spaken, brytaren. Nej, fan, det gör inget. Jag kommer nära. Kontrollera siktlinjen, kolla brytarna. Nav. Nej, men kolla brytarna till höger om S-in, vänster om G-mätaren. Kontrollera att båda de är till höger. Ja, det var de inte. Nej. Ändra någonting nu. Ja. I värsta fall kan ju Waffle ta över ledningen av formeringen där. Det kan han få göra. Jag har ingen. Så kan han navigera mot målet. Ja. Okej. Okay. Vision set. Ja. Okej. Okay. Då passerar du lite vänster. Men det är lägesväljaren. Sätt den på BER istället för nav. Så kommer ju din S1 slockna. Okej. Okay. Ska tillbaka till nav. Och det ändrar inget, eller? Jag ska bara se sent. Crashen går back.
Nu måste vi gå höger mot B3, va? Ja. Jag har ju den här kompassrosen, den verkar funka. Okej. Okay. Om den visar rätt. Jag tror den visar rätt. Sikt in i syndikaten är död. Okej, okay, men följ mig bara. Ja. Det är det. Där, okej. Okay. Robot 05 styrs ju ändå av radiosignaler, så den borde funka fortfarande. Ja, våra F-14 har rensat huset. De håller på och städa upp några warfogs från Nellis bara. Mm. Okej, men vad är det du ser, Vision, på din SC? Ser du ingenting alls, eller ser du bara horisontlinjen? Just nu har jag bara vektor. Fartvektorn bara? Fartvektorn. Men du har inga horisontella linjer alls, eller? Du har bara fartvektorn? Alltså om jag tittat ett tag där kunde jag se någon sorts horisontlinje, men den verkar jag lämna mig. Vad säger horisontgyrot? Ja du, det... just det. Hur ser det ut? Det ser väldigt snett ut. Det är det i så fall. Okej, det vi kommer göra då, det är att vi kommer att plana ut här. Ja, lägg mig på allt. Se till att du... Nej, men använd inte autopiloten, för det kommer inte funka då. Jag ligger plant nu. Du får flyga så plant som möjligt och med så konstant fart som möjligt. Och så får du trycka på den där lilla knappen till vänster om du tittar under din centrala indikator. Så ser du att det finns liksom tabeller. Till vänster om det finns en liten grej som sticker ut. Från svarta. Snabbresning. Ja, precis. Tryck på den och så flyger du horisontellt. Rakt och fint och mjukt. Ja, visst. Det finns det. Och håll farten och höjden exakt. Ja, nu verkar han ha nollställt lite grann. Ja, så väntar du bara tills röda flaggan försvinner. En A10, jag plockade precis en F-14. Snyggt. Men det är ju det att om man pekar upp mer än 5 grader, eller vad det nu är, 10 grader, 5 grader, så har man ju bara fartvektorn i vår SI. Ja, visst. Hur länge ska flaggan vara? Tills den känner sig bekväm. 40 km till målet, Airfix. Det kan ta lite tid, men vi har långt kvar till B3. Ja, visst. Du går upp i höjd just nu, så till att höjden är konstant. Ja. Annars ska vi landa på en väg och göra det, då vet du att du kommer hålla dig i plan. Ni har faktiskt ett reservfält i form av Pahute Mesa Airstrip, men det ligger... Jag har ju ett fält i sikte. Försökte landa en F-16 på det fältet igår, det gick så där. Utan nu har jag... Ja men du, nu har jag igång den igen. Nu funkar den hyfsat. Bra. Kan du ta en gruppbild igen, shooter? Kolla här vad snyggt jag ligger. Ja, men jag kommer att placera dig på vänster sida i full EBK, yes. För vi måste komma ikapp de här andra. Gör det. Alltså, worst case scenario kan ju jag och Airfix gå ner på Pahute när vi har gjort vårt angrepp och ladda om, men det beror lite på också. Ja, men jag har tillräckligt bra det. Alltså, nu kommer jag hitta till målet, det är lugnt. Ja. Okej, okay, men tryck upp till full EBK, zon 3. Zon 3. Följ mig. 20 till målet, Airfix. Uppfattat. Ja, 98% soppa kvar typ. Jag skulle säga att jag har någonting motsvarande det. Jag har också fått in lite mera spridd spaning på fiendens positioner gällande byggnaderna. De finns på er FT-karta om ni behöver dem.
Jag kan inte titta på någon FTI-kamera. Vem tar radiomasten? Jag kan försöka mig in på radiomasten till en början. Okej. Men det är för att jag vill ha det enkla målet. Airfix... Radiomasten är ju inte ett enkelt mål, för den är ju så smal. Alltså jag tänkte mig mer på höjden, men jag kan pröva på radiomasten så kan Airfix, som vill ha en ladgårdsdörr eller vad det nu var. Han kan köra helikopterplattan. Ja, jag tappar dig ur sikten. Din klockan 11. Ja, det är ganska långt avstånd. Men jag kommer gå själv mot mål och mot 3. Okej, så vi svänger in mot brytpunkt 4 och det är några mil från den brytpunkten. Så kom ihåg att roboten har max räckvidd på en mil. Ja, jag sätter mot B4 nu redan. Och kom ihåg att det finns luftvärn där nere också. Vision, vart åker du? Nu! Vart är du på som var. Alltså grejen, jag tror... Två! Fyra poäng! Ja, precis. Ja, alltså grejen, jag har fel indikator. Runt. Ja, jag kommer runt indikator. Och så följer du efter mig, okej? Okay? Målområdet är sikte. Det har du inte. Visst, va? Du kan inte ha det. Jag menar, det är inte där det brinner. Nej! Målområdet där det brinner, det är Betty. Du åker åt helvete fel. För första gången som Vision ser rökpelaren så är det inte målet. Okej. Okay. Ja, okej. Okay, titta. Jag är till vänster om dig. Jag kommer emot dig nu. Ja. Lika högt. Jag har fel. Klockan 10. Men titta ut hur planen är. Har du det. Sänkt hastigheten? Jag är på din. Jag har sänkt hastigheten. Ser du mig? Ja, det var därför jag höll på att åka efter. Vision? Nej, jag ser inget. Okej, okay. Flyg. Det är dags för robotskott snart! Alltså jag har fel på planet, jag har mycket... Den rollar vänster hela tiden. Skit ja, vänta. I det. Ja, tryck på O för att nollställa rolltrimmen. Vad fan okay. Tar du vägen? Fortsätt i den riktningen. Jag har målområdet i sikte. Jag kollar vänster. Där nu. Kom nu. Ja, kom sig, kom sig. Där är du. Jag har radiomasten i sikte. Vi är 20 km ifrån målet. Uppfattat. Jag tänker sakta in ytterligare lite. Vi har just nu störning på oss. Eller ja, jag stör i alla fall. Ja, är det därför du blinkar motverkan? Yes. Ja. Nice. Jag har visuellt på helikopterplattan och radiotornet. Vi är snart där. Ska försöka avlossa roboten i en någorlunda dykning. Så vi är 3 mil efter. Jag bryter formation. Gör så. Du har tillstånd. Behöver man köra i ANF för att skjuta de här robotarna typ bra? Nej. Jag menar inte. Fel knapp för att styra roboten märkte jag. Så rullar vi ut nu. Ja. Jag tror jag tittar på fel robot om jag ska vara sådan. Jag har wasted min första robot utan problem. Misslyckades. Jag tittade för mycket på... Träff på plattan. Nu blir vi belysta. God träff. Så, Vision, klockan 12. Ser du målen nu? Jag har någonting där framme. Jag skjuter. Fuck. Nej, skjut inte, va? Nej, inte än. Nej, okej. Jag har runt för ett pass till. Ja. Vi är fortfarande 3 mil från målet. Ja, okej. Okej. Ja, det här kommer vara svårt att styra in. Alltså, man kommer inte hitta någonting. Jag säger till när du kan skjuta, okej? Okej. Okej, jag tar radiomasten.
Ja. Ja. Helikopterplattan kan behöva lite fler robotar för den som... Den brinner ju. Ja, fast men den är det... Men du ja, kan... Jag kan ta emot plattan, jag kan ta emot plattan, det är lugnt. Yes, jag försöker mot någon av de andra byggnaderna så kan Waffle ta masten. Håll utkik efter robotspår om ni flyger över bergen, det där Stinger-skyttarna befinner sig. Och håll koll på vägarna för det där mobila luftkanonvagnar befinner sig. Jag har en sån i sikte. Jag är på väg ut ur området just nu för att sätta upp för min andra robot. Så, 15 km. Börja fälla facklor nu. Som jag inte vet mig. Ja. Jag hade lyckats få igång dem. Säkrar. Okej. Okay. Skjut. Säkrar. 4. Här skjuter. Jag har visuellt på Waffles robot. Den flög igenom. Jajamän! Jajamän! Vad i helvete var det? Den flög igenom masten. För det är klart. Bas. Jag fick goda träffar. Jag har en kvar också. Det är bra. Vad träffade du? Vad sköt du på plattan eller? Ja, två helikopter förstår det. Nice. Okej, jag svänger runt igen. Ska vi ta masten bara två nu för bara för att få chans. Jag går på masten den här vändan. Försök. Den är inte lätt att hitta säkert. Jag kommer sikta på mastens bas nu. Yes. Jag dinkar lite grann. Fyr. Def! Masten nice. Förstörd. Ah, jag tittar ner i cockpit precis just då, fan också. Jag tar någon liten prick vid sidan av hangar, jag vet inte vad det är. Nej, det var inte lätt. Träff i byggnadsområdet, tjurar har slut på robotar. Jag skjuter. Shooter okay. Kör aktpost brytpunkt 6 och drar hemåt. Brytpunkt 6. Det är för hemmabasen. Sexan, jag ställer in den direkt. Se om jag hittar en. Ja. Jag kan leda dig hem om du svänger åt höger nu. Ja. Svänger höger. Alltså, med tanke på att de prioriterade målen har slagits ut så skulle jag kalla det här uppdraget för lyckat. Absolut. Ja, i viss mån. Beror på ens definition av lyckat. Får se om vi överlever också. Ja, jag ligger till höger om dig, Vision. Ja, yeah. Jag har det. Var ligger du? Jag håller på att fälla facklor fortfarande. En sväng på väg ut från området, men jag ligger relativt lågt så jag borde nog ha lite höjd. Jag går och följer våfflan. Ja. Ja, jag ligger på 2700. Och går direkt mot brytpunkt 6, va? Yes. Vi ska till hemmabasen och inte reservfältet så att ni vet om det. Så vi inte vill ladda om med fler robotar på reservbasen och göra... Varför har vi en brytpunkt 6 som är precis på landningsbasen? Ah, my bad. Ja, vilken ska vi mot nu då? Nej, men vi tar direkt mot L1 i så fall. Okej. Nej, alltså den här mår inte bra den här Viggen. Nej. Ja, men, tror du ligger på rak? Nej, jag går mot. Hänger du inte med? Jag facklar fortfarande om du ser mig i Airfix. Nej, jag ligger nog framför dig, tror jag. Det tror jag också, jag tror att okay. Det är... Jag går mot L1, jag tror jag har... Du är sist i kön, så att säga. Ja, det är jag. Jag ligger mitt mellan Waffle och Vision. Yes. Nu ska jag se hur det går för... Nu ska jag se hur det går för... Du försvann, nu har jag bara tappat...
Vi ska se hur det går för F5-erna i deras anfall. Tre av dem jag har det, jag har det visuellt. Rökpuffen är... Ja. Ja, jag var i zon 3. Ja. Så kan det ha varit det, att jag bara flög bort från dig, men... Då får du trycka upp EBK'en, tycker jag. Nu behöver jag trimma om, kära. Nu var det en framtung. Ja, titta, där har vi en airfix uppe vänster. F5-orna har släppt sina bomber mot Indian Springs. Det är faktiskt Native American Springs. Tekniskt sett så är det ju Creech Air Force Base, så. När två blir tre. Herregud vad den där F5-man förlorade vikt helt plötsligt. Ah, de har bombat taxibanan i alla fall, så den flygbasen kommer förlora ytterligare respawn-poäng i övningen. Det är också en F-14 på väg in för landning just nu. Så att ni har koll på den. Ah, hej. Ni anar inte hur tråkigt det är att flyga med evig vänsterroll. Fast hur är planet trimmat då? Jag ser er, jag sticker upp mot er. Ja, Erik, ta ledningen så flyger på dig. Okej. Okay. Men se till att inte ligga på max släkt i så fall. Nej, jag ligger ganska långsamt. Jag kör ju bara i 570 km i timmen typ. Oj då. Det är bra. Böge. Jag vill helst slippa EVK om jag vill krypa fram. Ja, men nu är det ju... Det är bara att åka hem och landa. Jag är med. Jag är också på väg. Jag kommer upp bakifrån. Jag ligger med rätt. Coolt. Typ finger 4, nästan finger 3. Ja, vi har en fjärde man på väg in. Dynamisk fyrgrupp det här, Detrimentosaurus. Jag vet att han egentligen heter Sumus eller någonting sånt, men att säga Saurus låter faktiskt bättre. Detrimentus Rex. Otroligt stabil nu i alla fall. Nice. Jag känner mig nästan professionell. Ja, precis. Titta vilken fin formation du flyger i, Erik. Bra jobbat. Ja, herregud. Så här bra har jag aldrig formationsflugit. Du får bara komma upp lite närmare där, Vision. Jag vill utmana ödet. Okej. Så att du ville komma närmare, Erik. Titta på det här då. Det här kommer sluta illa. Nej då. Jag kommer inte rolla alls. Om du kommer lite närmare så kan jag komma in ytterligare attack. Vi har hört det där förut. Med all respekt. Ljug inte, du menar ingen respekt med det. Det är respektlöst att ljuga. Det är synd att man inte kan ändra tailcode-numret, alltså. Det hade varit lite snyggare. Ja, Cobra måste fan skärpa sig med det, tycker jag. Håller med. Jag vet inte, så jag kör lite aerobatics där bara. Jag vet, det är jag som... Jag trodde att jag hade rätt fart på väg in, det hade jag inte. Jag har autopiloten nej, på sig. Nej, det där gick inte bra. Nej, gå tillbaka till vänster. Jag ser bara något som fladdrar i backspegeln. Jag ska se om jag kan lägga mig på... Jag undviker en kollision.
Ja, det är vi väl tacksamma för. Kom ihåg att det inte är den svarta basen till höger som du ska landa på, Vision. Okej. Erik, kolla höger nu. Det är sen för att blåsa förbi där inne. Är du redo? Så vi ska inte göra någon professionell brytning över basen då alltså? Nej, jag gör den här. Den är jätteprofessionell. Åh, vad snyggt. Jag fick många screenshots där. In field, 1-1, inbound. Enfield 1-1, fly heading 328, Ford 1-3, QFE 24.49. Erik, vill du göra en riktig brytning som jag gör det? Kan jag försöka? Betoning försöka. Det vill säga, vi går in och sen så... Åh nej, turbulens! Crazy flight! Jag flög bakom dig, då är det turbulens. Gick Vision i backen eller? Nej. Däremot kan jag tappa bäringarna lite grann. Nej, jag har tonat på norrut, eller ja. Jag glider över lite mot själva basen här. Ja, vi får ta ner höjden lite också. Vad är en bra höjd att bryta på? Cirka 500. Det är uppfattat. Går jag att dyka ner till 500? Så fort kanske 600. Fast 550 är alldeles utmärkt. Ja, jag tror den kommer öka lite i och med att vi dyker också. Så, nu gick den över till L1 här. Perfekt. Så det man gör är att man bara bryter med 4G, drar till tomgång. När man passerar banänden tar man ut stället och så svänger man in och landar. Jag är väldigt sugen på att gå rakt in, men jag ska inte störa eran landning. Det uppskattar vi. Jag drar av lite på gasen för vi håller på att trilla upp mot 650. Men för du bryter ju först, antar jag. Och sen så bryter jag hur många sekunder senare? Nej, du är ju redan. Så du bryter först. Det är jag som bryter först. Ja. Oh, där är jag. Sådär, 500 meter. Jag är fan med er igen. Så när du kommer typ halvvägs ner för fältet så kan du ta och bryta, så väntar jag typ 3 sekunder, så bryter jag. Jag har uppfattat. Så dra av ditt omgång, så... Ettan bryter. Fast du är tvåan. Ja, men nu är han ettan. Tvåan bryter. Precis. Ja, 3-4G i svängen ungefär. Trean bryter. Fyran bryter. Så lägger man sig parallellt med fältet. Eller med banan. Då är det alltså ingen kortlandning man ska göra. Man ska inte hamna i superstål, Erik. Erik? Ja? Hamna inte i superstål nu. Akta tornet. Så nu börjar jag få fart igen. Ja. Och så ut med stället och svänga, okej. Okay. Ja, ställen är redan ute. Ja, då kan du svänga in nu. Jag ska bara få...
ta en lite tajtare sväng nu, tror jag. Jag kan inte svänga så brant för att... Pumpa det. Yes. Jaha. Nej. Det här blir trippellandning. Jaja. Ja, men jag tar höger sida. Jag tar vänster. Jag tar bakom. Någon går... Nej, åh gud. Jag har blandat ihop era skuggor. Se ut som någon ska gå backen. Jag hänger inte på den där brytningen, därför att då kommer jag gå i backen, så jag kunde inte följa med i den svängen. Jag kommer ta ett aningen mindre skarp sväng ner på basen. Jag fick nere. Oj, vad får nere? Det är sen nere. AD-bromsa. Jag skulle AD-bromsa, men jag... Ja. Lyft jag reverserar. Jag håller på att krocka med dig! Jag tänker inte titta bak. Nej, jag bra att jag inte gjorde det. Hej. Enfield 1-1. Check landing gear. Runway 3-2. Ja, vi klarade det. Vi är nere. Och så vilket... Nej, det här var inte jag. Det gick ju skitbra. Är du inte ens dragit av gasen? Inte heller. Du ser min horisont. Det är tur att man har en extra broms. Roligast är ju när man slipper använda hjulbromsen totalt. Man kan bara liksom tomgångsreversera och sen bara rulla. Typ det här, de amerikanska planerna, de är så långa. Man behöver inte använda bromsen ännu gång. Jag har fortfarande inte rullat bromsen. Nej, vi är i alla fall tre nere i ett stycke. Det är rekord för de här uppdragen. Ja, ganska snyggt gjort också. Alltså, vi var typ i formation när vi landade. Ja. Inte korrekt formation, men... Nej, men det... Och inte säker formation. Och så svänger vi höger utan att bromsa en enda gång. Det är ju skitbra det här. Men nu kraschar du upp Jonathan, för då jävlar mig. Så, trycker upp till flygtomgång. Alltså jag tycker ändå att jag ska ha kudos för att jag insåg att jag inte skulle klara och avbröt landningen. Ja, det är bra. Säker flygning, det är det viktigaste. Det är bra. Du gjorde en fin överflygning också, längs parallellt med banan. Och nu ser jag dig, Jonathan. Du är på gång nu. Ja, jag flyger mjukt. Varför får inte mina Robot 24 lås på dig? Det är ju rakt framför mig. För att citera mig själv. Lås på målet som ligger rakt framför mig, robotjävel. Jag har uttalat de orden mer än en gång gällande nu då? 24J. Nej, inte ett piss. En till rolig lek med Viggen, det är antingen kör man full EBK eller full reversering. Ingenting emellan. Det är jättekul. Vet du vad? Jag stannar nu. Erik, du får taxa vidare, ska jag visa. Det är jättekul. Herregud. Det är sjukt. Jag är rädd för vad som kommer hända på taxibanan här. Nej. Taxa vidare, Erik. Ja, okej. Det där är ungefär med samma ton som någon som bara come in, the water's fine, när det finns en haj i vattnet. Så, okej. Okay. Zon 3. Och så reversering. Och så zon 3. Och så reversering. Och så zon 3. Och så reversering. Men vad gör du? Vad gör du? Ge dig lite utrymme. Jag kommer inte krocka med dig. Det håller vi bakom. Nej, det var vad du sa till Vision förut också. Nej, jag hade inte alls sagt det till någon. Nej, okej. Nu lovar jag att inte så länge du inte säger någonting så är det inte till utan. Ja.
Kan vi inte göra så att vi inleder nästa uppdrag med att du talar om att du inte tänker krocka med någon av oss då? Det skulle kännas mycket mer tryggt. Men fan, krig är inte tryggt. Det här är inte krig, det är red flag. Ja, okej, okay. Skarpverksamhet. All flygverksamhet är skarpverksamhet. Det är inte tryggt. 600 svenska piloter miste sina liv i övningar. I övningar, citationstecken. Aj. Är du nere än, shooter? Ser du Erik, där går jättebra. Kommer ni ihåg vart vi parkerade någonstans då? Ja. Är det Charlie eller? Ja, det var det. Det här går ju skitbra. Jag tar första till vänster här. Ta samma som du började i. Ja, men hur ska jag komma ihåg det? Vi var ju ända till höger. Vet du vad? Du kan följa mig, okej? Okay? Jag svänger åt höger nu. Så följer du mig. Det går lite ryckigt. Ledde han in dig till latrinen, eller? Nej, men han kör ju med efterbränd kammare och refusering. Du, det här är faktiskt mjukare när jag övning kör, okej? Okay? Så, och stanna. Perfekt. Felfritt ju. Tog ni ettan och tvåan nu så jag kan ta trean eller? Hörni, kolla in min parkering. Alltså, det blir ju inte bättre än så här. Alltså, vår standard på parkering är inte speciellt hög. Jag kommer ihåg när Airfix var nära på att ta fel parkeringsplats och parkeringsplatsen var upptagen. Ja, jag skojar lite med dem och... Det ger du att du gjorde det. Jag tror inte riktigt på det. Vad gör du nu? Jävlar, vad fan? Törs jag ens komma hit? What the fuck? Jag parkerar. Vad fan tror ni jag gör? Så. Jag längtar till parkeringsbromsen i... Handtaget för att öppna och stänga huven är fel. Inte hur det ser ut, men hur det fungerar. För man ska trycka in den här knappen på sidan och så bara trycker man fram för att stänga. Och så släpper man den när den är stängd. Och så går den tillbaka till mitten automatiskt. Inte det, springloaded. Men fjärden har väl gått av på de här gamla hackarna? Ja, eller hur? Så. Klart. Äntligen nere. Avbryter inspelning. Ja, och vilken film. Det här kommer bli episkt. Jag tycker det blev jättefint. Skulle stått någon med någon camcorder nere och sett våran snygga brytning också. Mm. Och min fina taxning. Den kom ner ganska. Och min yxa! Jag kommer behöva gå i terapi för att glömma den, tror jag. Varför vill du glömma den? Det är ju jättekul. Det är sådana saker man kan göra med Viggen som man inte kan göra med annat. Alltså, man kan bara ha så mycket kul på marken. Man kan... Att flyga är att leva. Alla är hemma. Alla är hemma och parkerade. Ja. Yes. Det är jättebra. Så. I counted them all out and I counted them all in again. Riskluft. Nej, det här var trevligt. Riskluft i kabinen också. Ja, nu vill jag öppna fönstret.